Självledarskap är en process. Det är en utveckling. Vi befinner oss alla i olika stadier under livet. Och självledarskap handlar om att leda sig själv. Och för vissa kan det vara väldigt enkelt och för andra kan det vara bra att ha lite tips. Jag heter Lise Claesson och idag har jag med mig Melissa Grotte. Melissa, vad tänker du på när du tänker självledarskap? Självledarskap handlar om att känna till sina styrkor och sina drivkrafter, men också sina begränsningar. Det handlar om självinsikt. Självledarskapet är sedan hur du bestämmer att agera och handla på din självinsikt. Du nämnde drivkrafter och lite vad som motiverar oss. Är det självklart att vi alltid vet vilka drivkrafter är och var vår riktiga motivation ligger? Jag tänker många gånger så kan det vara förväntningar från omgivningen, våra nära eller våra kollegor på jobbet. Eller ännu mer längre bort vad som förväntas för att jag är i ett visst land eller jobbar på ett visst företag. Hur hittar man egentligen det som motiverar mig? Det som kommer inifrån och inte utifrån? Det är en jättebra fråga. Och precis som du sa i introduktionen så handlar ju självledarskap om att det är en process. Så att självledarskap, det är ingenting som man har eller inte har, utan det är någonting som man måste jobba med hela tiden. Och vi går igenom livet med allt vad det handlar om, olika faser i livet. Vi jobbar i olika organisationer med olika medarbetare. Och därför självinsikten i att se sig själv i där man är. För att förstå hur man kan bli den bästa versionen av sig själv där man befinner sig i livet just nu. Både för sig själv men också för andra som man har runt omkring sig. Det finns många fördelar med att stärka sitt självledarskap. Du var inne på lite grann det här med att hitta sin drivkraft, sin motivation, självinsikt som hjälper oss att förstå vad vill jag egentligen. Idag tänkte vi fokusera på 5 fördelar med att stärka sitt självledarskap. Du får tydligare fokus när du jobbar med ditt självledarskap. Du får enklare att nå dina mål. Du får en bättre prioritering av din tid. Du ökar din balans och du får utveckling. Och du ökar din glädje och mening med ditt liv. Och det här låter bra, men det kan också låta väldigt abstrakt. Hur gör man det? Om man nu känner att jag vill alla de här sakerna. Det vill jag verkligen. Om vi börjar tänka på den första fördelen som jag nämnde. Att öka sitt fokus. Kan vi komma fram med några konkreta tips på vad man kan göra? Jag skulle säga att en jätteviktig sak att fundera över för att kunna vara fokuserad. Det är att fundera över vad är det jag faktiskt har kontroll över att påverka och vad ligger utanför min kontroll. För det som ligger utanför vår kontroll kan skapa väldigt mycket stress och ta väldigt mycket energi. Men att fokusera på vad är det jag kan göra, hur kan jag göra för att påverka den situationen jag är i, så fokuserar jag på att skapa förändring. Istället för att då lägga energin på saker och ting som, även om jag investerar mycket tankekraft, jag investerar mycket oro, jag investerar mycket stress, att jag faktiskt inte kan påverka situationen. Och för att dra ett exempel som ligger väldigt nära i tiden så har vi corona som pågår just nu. Och det är ju en parameter i allas liv som vi inte kan påverka just nu. Men som för många skapar stress och oro. Men att istället då försöka skifta sitt fokus på vad kan jag göra för att påverka min situation just nu och investera energin i det istället. Och det kommer alltid att finnas olika situationer i livet som vi inte kommer kunna påverka. Allt ifrån små saker, dagen har 24 timmar och inte 48 som vissa skulle önska hade. Till andra stora grejer, hur det är med ekonomin. Det finns länder där det pågår krig, alltså det kan vara väldigt stora saker. Man kan fortfarande stärka sitt självledarskap och hitta sitt fokus oavsett hur omständigheterna ser ut.
genom att göra som du föreslår Melissa, att identifiera vad är det som jag kan påverka och vilka saker är det som jag inte kan påverka. Och därför ska jag inte heller slösa varken tid, energi eller tankar på det. Sen nästa steg är att tänka, det som jag kan påverka, vill jag verkligen påverka det? Det är kanske saker som inte är viktiga i mitt liv egentligen. Och jag agerar för att jag har autopiloten på. Typiskt exempel. Det första många gör när dagen börjar är att kolla mejlen. Och mejlen bestämmer hur dagen ser ut. Utifrån hur man tänker att man behöver agera utifrån de här mejlen man fått. Istället för att vara proaktiv genom att man har ett tydligt fokus. Och bestämma redan i förväg att så här vill jag att min dag ska se ut. Så det är inte alltid att bara för att vi kan påverka saker, att vi faktiskt ska påverka dem. Fördel nummer 2 när du stärker ditt självledarskap, eller att du når bättre dina mål. Vad har du för konkreta tips där, Melissa? Att nå sina mål, det handlar ju om att bryta ner det till delmål. Och göra delmålen så konkreta som möjligt så att man faktiskt omsätter den här visionen, idén och drömmen som man har till konkreta delsteg. Och ett konkret tips, det är att man sätter upp man avslutar sin arbetsvecka med att sätta upp 3 nya mål i linje med sina långsiktiga mål för varje vecka. Vad är det jag ska fokusera på för någonting nästa vecka? Vad har jag för aktiviteter nästa vecka? Och att det är synkat i linje med det man långsiktigt vill uppnå. Och sen så avslutar man veckan med att titta på sina mål man satt upp för veckan. Har jag uppnått dem? Vad hände? Är det någonting jag skulle vilja göra annorlunda? Är det någonting jag behöver göra mer av? Hur behöver jag jobba för att komma vidare nästa vecka? Och det här gäller både i ditt privatliv som på jobbet. Det är lika viktigt att ha övergripande mål vad gäller privat. Gärna sitta med dem som du delar ditt liv med och identifiera tillsammans de här övergripande målen, precis som du gör på ditt jobb. Att ni sitter tillsammans i ert team eller er avdelning och identifierar vad är det som vi vill uppnå. Och jättegärna att ni tidssätter dem. När ska vi uppnå de här målen? Är de kommande månaden? Är det nästa kvartal? Har vi ett år på oss? För att sen som Melissa säger, bryta ner dem i delmål. Och när du jobbar med delmål, tänk även, för att kunna vara så konkret som möjligt, vad är det första jag behöver göra? Första steget jag behöver ta. Det är ingen som kan klättra ett högt berg bara på ett hopp, utan man måste ta första steget. Och för att vara konkret så kan vi ge ett exempel. Om jag behöver till exempel skapa en marknadsföringsplan för kommande året. Det första jag kanske ska göra, om det nu är så, det är att träffa mitt team och berätta vad är fördelarna med att vi tillsammans lyckas ha en stark marknadsplan. Vi går vidare till fördel nummer 3. Du får bättre prioritering av din tid. Och här återigen vill vi vara så konkreta som möjligt. Så vi tänker dela med oss ett konkret tips på hur man gör det. Precis. Och att prioritera, det handlar ju om att man väljer att investera sin tid och sin energi i rätt saker. Och med det så betyder det också att man måste kunna välja bort. Så precis som i det första tipset, att kunna välja att investera tid och energi i det som man kan påverka, så handlar prioriteringar om samma sak. Du investerar din tid och din energi i det som du vill, som uppfyller ett syfte och som en del av dina mål och dit du vill komma. Men då måste du också kunna säga nej och välja bort. Precis, när du känner att du har ditt fokus i ditt ledarskap. Du vet vilka mål du ska uppnå, både på övergripande nivå och dina delmål. Då är det viktigt att fråga sig, är det här någonting som hjälper mig att uppnå mina mål? Är det här i linje med mitt fokus? För om det inte är det, då kan du ställa dig frågan, varför ska du då engagera dig med det? Lägga ner din tid och som kommer i sin tur att ta dig bort från det som du har redan prioriterat. Så superviktigt att säga nej
Och några konkreta tips för att kunna också göra det enkelt att säga nej, beroende på vem du är som person och vad som fungerar för dig. Och så är det med alla tips som vi delar med oss idag. Du får ta med dig det som hjälper dig och slänga resten. Men ett konkret tips som kan hjälpa dig är till exempel någonting fysiskt som påverkar, som du ser, som du kommer ihåg att jag ska säga nej. Det var någon som hade fått en hand så här på en stoppskylt. Och det var sättet att komma ihåg att jag ska säga mer nej. För att inte engagera mig så mycket i alla projekt på jobbet som kan vara roliga och man känner lust att vara med på. Det skulle kunna vara att man har byter plats på sin klocka om man nu har en armklocka. För att komma ihåg, just det, jag ska fundera på om jag ska säga nej nu eller inte. Och sen ett annat konkret tips, det är också att man tenderar att få massvis med mötesinbjudningar, lite beroende på var man jobbar någonstans, men mötesinbjudningar brukar komma in. Ibland så står det inte vad mötet syftar till eller varför och vad man ska ha för delaktighet i mötet. Och det här kan vara bra frågor att ställa sig själv. Finns det ingen agenda? Finns det inget syfte? Vad ska jag göra på det här mötet? Så att man faktiskt frågar sig själv, att man inte bara heller automatiskt accepterar för att man tycker att det verkar roligt eller att det är ett projekt som man skulle kunna engagera sig i, utan att man gör en liten check innan man accepterar. Fördel nummer 4 med att jobba med ditt självledarskap, det är att du kommer att ha ökad balans och du kommer att utvecklas. Hur gör vi det konkret? Att få ökad balans och att utvecklas, det kräver att man reflekterar över vad man gör för någonting. Vad man gör för någonting under sin vakna tid. Och ett konkret exempel, det är att man avslutar veckan med att göra en aktiv självreflektion. Och det kan vara att ställa sig frågor som: vad motiverade mig den här veckan? Vad lärde jag mig för någonting den här veckan? Vad gav mig energi den här veckan? Så att man utvärderar att livet är ju faktiskt det som man gör. Och vill man skapa balans och mening, så krävs det också att man fattar aktiva beslut och gör de sakerna. Och genom att regelbundet utvärdera, att göra den här självreflektionen genom att ställa sig de här frågorna, så kan man hitta sin väg lättare framåt. Precis. Och det kan vara att några utav er redan gör en sån här balans. Kanske när året är slut, vid årsskiftet, eller kanske under sommaren när man har lite mer ledig tid. Då kan det vara ett perfekt tillfälle för er att testa och göra lite oftare, kanske göra varje vecka. Är du däremot en sån som redan gör det varje vecka, testa kanske göra det var 3:e dag, eller varför inte varje dag. Det behöver inte vara någon lång stund, det räcker bara med några minuter om du är redan van att ställa dig de här frågorna. Fördel nummer 5 med att öka ditt självledarskap, det är att du kommer att vara gladare och hitta mening i livet. Och det betyder inte att du inte har mening i livet nu. Men du kommer att känna dig tydligare och starkare. Och hur lyckas man öka sin glädje och mening? Jag skulle vilja återkomma till det som vi började säga i början. Att självledarskapet, det är ingenting som man har eller någonting som man inte har. Utan självledarskapet är en process som man måste jobba med hela tiden. Och för att kunna jobba med någonting så måste man investera tid i att göra det. Så att det här är största nyckeln. Att investera tid för de här tidigare punkterna som vi har pratat om idag. Och det kan man antingen göra genom att avsätta tid i kalendern. Man kan ha en sparringpartner som man bokar ett möte med varje vecka. Eller så kan man även ha en professionell coach där du kan avsätta tid. För tid är nyckeln och tid är någonting som man måste prioritera.